Hej Jenny, stort tack. Vi på Scania är jätteglada för att vara här idag. Jag blir rörd bara att tänka på det faktiskt. Och det som är intressant det är att om man ställer sig två ganska retoriska frågor till att börja med så är det så här. Tror ni att världen behöver mer eller mindre mobilitet, fysisk mobilitet i framtiden av varor? Av människor, komma, mötas, träffas, utbyta erfarenheter? Mer eller mindre? Och den andra frågan, tror vi att vi måste göra det mer hållbart för att lyckas? När det gäller urbanisering, energieffektivitet, när det gäller trafikstockningar. Och jag tror att, ni kanske inte sitter och nickar här nu, men jag vet svaret. Det är klart att svaret är ja på de här två frågorna. Och det som är fantastiskt för mig som jobbar på Scania, det är att jag tillhör en bransch där Europa fortfarande är världsledande. Och ännu bättre än så, där Sverige är ledande i Europa. Där vi har två av de mest framgångsrika företagen, stöttade av en forskning och utveckling i världsklass, av massa underleverantörer, av ungdomar, människor som vill jobba i den här sektorn, att göra världen bättre helt enkelt. En mobil värld ännu bättre. Scanias vision är enkel. Det är att fortsätta att vara den ledande aktören när det gäller hållbara transporter. Och det låter ganska bold. Men faktum är att det är så. För tittar man på marknadsföringsmaterial från 20- och 30-talet så pratade vi om energieffektivitet. Vi pratade om resurseffektivitet. Vi pratade om att vara närvarande i våra kunders vardag. Att följa dem över livscykeln. Och det är fortfarande värderingar som är mer moderna än någonsin. Hur jobbar vi tillsammans i olika värdekedjor? Hur utnyttjar vi den kompetens som finns? Det började med ett modulärt produktsystem. Där vi kunde skräddarsy hårdvaran till olika lösningar när det gäller transporter. Anläggning, gruvor, skogsbilar som var stort. Vi växte i Norden, Europa och vi kom ut i världen. Det växte från hårdvaran till att innefatta tjänster inom finans, inom försäkringar, inom reparation och underhåll, leasing. Idag är vi en jättestor utbildare när det gäller förarcoaching, förarträning. Och vi jobbar tillsammans med våra kunder i det här gränssnittet. Resultatet är ganska fantastiskt. Vi är inte nöjda naturligtvis, men 3% av vår omsättning idag är i Sverige. Och 97% utanför Sverige. Men vi tror på Sverige. När vi bygger ut vår globala produktionskapacitet nu, från 100 till 120 000 fordon globalt, så sker den utbyggnaden i vårt industrisystem i Sverige. När vi satsar på forskning och utveckling så sker 80-90% av den satsningen i Sverige. Men den sker med ett globalt fokus. Vi har 42 000 medarbetare och vi kommer att växa. En stor del av dem finns i Sverige, 13-14 000. Och vi har 20 000 ytterligare medarbetare som varje dag jobbar med Scania i vårt franchise-nätverk. Vi baserar på tre enkla värderingar. Kunden först, kvalitet och respekt för individen som Hans-Olof var inne på här. De är ganska generiska, så det intressanta är hur du fyller det med innehåll. Och en av mina starkaste tillfällen, jag kom på att jag skulle ha en PowerPoint-bild, men det gick inte ordna nu. Så jag tog med den här. Och ni behöver inte egentligen tänka på det mer än att ni ser att det är en massa människor, sen är det en produkt i bakgrunden här. Men det är från Ancher 2004 när jag var ansvarig för den verksamheten och vi producerade vår 100 000 lastbil. Och i mitten här så sitter kunden som gjorde ett fantastiskt tal för oss. Och alla som står runt omkring här, det är vår värdekedja på Scania. Det är försäljning, det är marknadsföring, inköp, produktion, det är en del av våra underleverantörer, det är serviceverksamheten och så vidare. Och kunden sa en sak som jag älskade, Gérard Picard. Han har varit med oss i många år. Har 40 bilar och kanske 100 anställda. Han sa, tack för att vi samarbetar. Tack för att jag vet när jag går och lägger mig. Att vi tillsammans gör att mina medarbetare kommer hem säkert till sina familjer. Det är stort. Och det sammanfattar det vi vill uppnå. Kunden först bygger på att vi gör kvalitativa saker tillsammans. Och vi gör det för att vi respekterar de som är i den här värdekedjan. Det är det vi tror på. Ni kan ha den. Det gör att jag står stilla. På 90-talet så började vi samarbeta med Toyota. Toyota ville lära sig mer om vårt modulära produktsystem. Och vi ville lära oss mer om TPS, det som konsulterna populärt brukar kalla för Lean idag. Och det vi lärde oss på den resan, att det är bra med många metoder. Kanban och Andon och Kaizen.
Men vad vi egentligen lärde oss, det var att hur jobbar man ihop i värdekedjan? Hur samarbetar man? Hur ser man människorna? Och hur ser vi att alla kan vara med och bidra med den talang man har? Att det ska vara på riktigt helt enkelt. Vi förstod att värderingar, principer, metoder leder tillsammans till resultat och det går inte att plocka bort någonting från det här. Och det har vi konsekvent arbetat med. Vi har kört i diket 1000 gånger men vi har lärt oss massa och vi gör saker och ting bättre varje dag. En av japanerna som jag träffade ganska tidigt här, jag var med då och jobbade i produktion. Han drog en metafor för mig som jag gillade väldigt mycket. Han sa, tänk att du är bonde. Och jag kom ifrån Skaraborg så det passade ganska bra för mig. Jag lyssnade väldigt uppmärksamt då. Och så sa han så här att du har en höna som värper guldägg. Antingen går du ut och räknar guldäggen varje morgon eller så går du ut och kollar hur hönan mår. Och det är faktiskt på det sättet tror jag. Och det är därför som vi har ett uttryck på Skåne som vi kallar älska avvikelserna. För det är den bästa källan till förbättringar på riktigt. Att skapa ett företag där man undviker rädsla. Då lyfter vi fram förbättringarna. Och ofta i kundinterfacet så är det där vi skapar de nya produkterna, den nya affärsutvecklingen. Att vi säger, vi är inte perfekta, men vi kan göra bättre. Gör det annorlunda, älska avvikelserna. Ta tillvara på allas förmåga. En av mina mentorer, Urban Johansson, ingenjör. Han sa, det här med kompetens är för flummigt. Så vi måste definiera upp det här lite. Och det var några grejer som han tyckte var självklart. Ja, det är erfarenhet, det är utbildning. Men det är också vilja, attityd, förmåga och nätverk. Alltså, jag menar, vi sitter här och vi utbyter erfarenheter och vi pratar med våra medarbetare och vi lär oss kunder och så vidare. Va? Jag tycker det stämmer. Det är på det sättet som vi ser att den mosaik som alla människor består av, hur utnyttjar vi det på bäst sätt? Och då finns det en plats för alla på Scania eller i andra bolag. Resultatet även inom den interna verksamheten tycker jag är fantastiskt och vi kommer sträva efter förbättringar. Vi har en frisk närvaro både i vårt svenska och europeiska system som är 97%. Vi känner att folk vill jobba på Scania, komma ut runt omkring i världen, titta sig runt. Vi växer globalt som jag pratar om. Det finns en stolthet. Och egentligen så är det så här att vår kultur bygger på att vi är ett stort litet företag. En god kollega brukar säga till mig så här, ni på Scania, ni är ett bolag som inte fattat att ni blivit stora. Och jag älskar det. En annan kund i Indonesien sa till mig, ni är horisontella på riktigt. Ni tittar inte uppifrån, förlåt att jag gör det nu. Och ni tittar inte nerifrån, ni tittar på samma nivå. Underbar feedback för mig. Och ett uttryck som jag själv lever för. Hierarki måste finnas i bolag, men det är enkelt att lura överheten. Men du lurar aldrig din egen organisation. Det måste vara på riktigt. Så vår vision om att vara ledande inom hållbara transporter, de här två frågorna vi ställde, den finns och vi vet att vi kommer lyckas. Självklart så har vi affärsplanerna, vi har strategier, vi har processer. Men jag tror det viktigaste, vi har en väldigt stark kultur som vi tror på. Och kultur käkar strategi till frukost, det vet ni. Så framtiden är ljus. Så Jenny, nu kör vi. Tack så mycket. Jag måste ju se på den här. Var är det någonstans? Det är Angers i Frankrike. Ja, ah, du är med här någonstans eller? Ja, jag är med där, men i bakgrunden någonstans. Ja, det var tur att du inte syntes. Ja, du, men för att upprätthålla den här företagskulturen då, hur mycket handlar det om dig? Alltså, en av de frågorna som jag fick när jag efterträdde Leif Ostling som är en svensk industrikon, det är hur känns det att efterträda Leif och allt detta? Och det är klart att och fylla ut kavajen och är lite för stora skor och allt möjligt då. Och då brukar jag säga så här att det är 40 999 andra medarbetare. Och ibland så tycker jag att det blir alldeles för stort fokus på vd och ledarskapen. Men självklart så är det ju walk the talk. Att vi tillsammans orkar leva de här värderingarna varje dag. Och det är därför jag tycker det är så bra det här med hierarkin och man kan vara ute och prata och såna här saker. Men jag kan ärligt säga att jag skulle säga samma sak om jag, eller jag säger samma sak när jag är ute och pratar med människor i organisationen eller lyssnar på människor i organisationen. Mm. Nej, men det är ju en klyscha, walk the talk. Absolut, det är men, många klyschor. Men samtidigt en väldigt väl fungerande klyscha, ja. Men det är ju väldigt få som klarar av det här. Och då tänkte jag på, du har ju jobbat hela ditt liv inom Scania. Mm. Jag antar att det finns andra chefer som också har gjort det. Som många. Finns. Hur mycket betyder det att man har att man lever så nära företaget, så att säga, gjort under så många år?
Nej, men jag tror en sak som är viktig, jag tror det är jätteviktigt med extern, alltså att man får inspiration från olika delar, vi har en öppenhet i bolaget. Men det som naturligtvis betyder någonting, det är att vi känner varandra, det är på riktigt. Det är liksom inte, nu ska jag göra karriär här och så vidare, utan det är bolaget, människorna och vad vi kan åstadkomma som är det viktiga. Mm. Men om man jämför med riskkapitalägda bolag där ägandet kommer längre ifrån, är det svårare eller lättare att implementera ett värdebaserat ledarskap? Jag tror riskkapitalägda bolag, det behöver inte nödvändigtvis betyda, för det är ju ägarfrågan, och det viktigaste är, tycker jag, hur man som från ägarsidan låter bolaget utvecklas. Det kan du göra i en riskkapitalmiljö, det kan du göra i en offentligt ägd miljö, det kan du göra i så att säga ett publikt börsnoterat bolag. Utan att tro att ledningen och ägarna är överens om en långsiktig strategi och vad vi ska satsa på, en tydlig vision och en stark kultur. Ja, vad betyder proggen för dig då i ditt arbete? Ja, men proggen betyder, jag tycker, dels så var det väldigt roliga texter, och det finns rätt mycket sanning i en del av de texterna också, och jag tror faktiskt ganska mycket att, jobbiga texter också. Ja. Nej, men jobbiga, jag tycker så här, det handlar ju ändå om någon form av nu kör vi och människors lika värde, och så kan vi ha olika syn på hur man ska komma dit, men att köra staten i kapitalet, man tycker jag är ganska ball faktiskt. Martin Lundstedt, tack så mycket.